Nu. Hej. Tjena. Tjena. Hej. Hej allihopa. Från redaktionen. Nummer tre. Här är alltså våran walk and talk, som vi kallar det. Det är faktiskt ett nytt begrepp. Det är många som kör sina möten på det här viset. Walk and talk. Att man är ute och går och har möten. Ja. Ja. Så nu får ni vara med på det. Precis. Och vi kom precis från konserthuset, jag kallar. Yeah. Och med oss har vi årets ungdomskulturstipendium. Woho! På 10 000 kronor, som ni redan visste att vi har fått. Men nu är det alltså bevis på det. En ros har du fått också. Ja, det är ingen ros. Det är, det är någon tulpan av något slag. Okej. Det var roligt. Ja. Hoppas att ni har en fin tredje advent. Fjärde advent. Det är tredje idag, ja. Ja. Här är det sjukt regnigt och jävligt. Ja, precis. Kolla. Det är för jävligt här. Som sig bör. Ja, och ja. Ni får ha en god jul helt enkelt också. Jag har inte mer att tillägga. Nej, hoppas att det går precis. Bra för er med era serier. Ja, verkligen. Och det är skitkul ni som delar verkligen vad ni gör. Och ni som inte vill dela, ni behöver inte heller. Men det är väldigt kul att se vad ni gör. Absolut. Det var väl ungefär det. Ja. Eller vad säger du, Fredrik? Har vi mer att säga? Nej. Nej, vi har inte det. Nu jobbar vi vidare, eller hur? Det gör vi. Ja. Hej, Schweiz.